Saturn är en på till Rutus. Saturn är en på till Rutus. Mardrömmar eller? Mm. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Låt han vandra vidare på en värdig resa. Evighetens väg. All lycka även på din resa, min vän. De är fina, den här årets kollektion. Mm. Det är bra, röpa lite. Nej, jag vill inte ha de där kolsugarna. De här är coola. Väldigt sailor. Sailor. Jag gillar dem. Sure. Ställ dig. Ska jag sitta här? Ja, du ska stå. Okej. Här. Här. Mm. Hej. Hur är det? Jo, bra. Säker? Jag åker in och tar en promenad. Ska jag följa med eller? Nej, det är lugnt. Jag kan. Ganska magiskt då, eller? Jag tror att jag kom till platsen där fyren en gång stod. Det kändes som den optimala platsen på en fyr. Uppe på ett berg, högt upp med utsikt över alla väderstreck. Jag hade någon upplevelse där. Du kanske ska göra det. Det är en jättevacker plats. Jag tror att man skulle gilla den. Någon ska få se.